Då ska jag bevisa med hjälp av yttervinkelsatsen att summan av yttervinklarna i en triangel x, y och z är lika med 360. Så då kan vi börja med yttervinkelsatsen så jag inte glömmer den då. Så jag skriver det att yttervinkelsatsen ger så att den här vinkeln x är detsamma som summan av de motstående inre vinklarna. Så att jag kan skriva att x är lika med b adderat med c. Och y här är detsamma som a plus b. Så y är lika med a plus b. Och den här z är lika med de motstående inre vinklarna. Och det är a plus c. Så jag får att z är lika med a plus c. Så där. Och då kan vi ju addera ihop de här x, y, z. Så x plus y plus z är lika med b plus c. A plus b. Plus a plus c. Sådär. Och det här tillsammans, det här är detsamma som två stycken a, två stycken b och två stycken c. Så två stycken a plus två stycken b plus två stycken c. Och här kan vi bryta ut en tvåa eftersom det finns en tvåa i alla termer. Så det här är detsamma som två parentes a plus b plus c. Sådär. Och nu så tänker jag mig skriva här nere lite grann. För jag ser här a plus b plus c. Det är ju vinklarna i den här triangeln. Och då skriver jag så här att vinkelsumman. I en triangel. Är 180 grader. Så då skriver jag att a plus b plus c är lika med 180 grader. Och det kan jag använda då ersätta den här parentesen med 180 grader. Så då fortsätter jag här så skriver jag 2 multiplicerat med 180 grader. Och det är lika med 360 grader. Så x plus y plus z är lika med 360 grader, vilket skulle visas.